gör nu? Ni rövare som bråkar om hur ni ska dela det ni stal från mig. Vad jag ska göra att läsa upp registret över dina råa brott? Sen kan du gott få ge dig av! Att gå i landsflykt är en värre plåga än att bli dödad för att jag är här. Må Edward, prins av Wales, din son dö ung. Och må hans död bli både ond och bråd. Du, drottning som vill vara det jag var, ska se din glans försvinna liksom jag. Lev för att sörja dina döda barn och se en annan liksom jag ser dig på tronen som var din och en gång min. Jag må din lycka dö långt före dig och du först efter många sorgens år som varken mor och maka eller drottning. Du, Rivers, och du Dorset stod och såg. Och också du Lord Hastings. Min son blev dräpt med dolk. Jag ber till himlens gud att ingen av er ska bli gammal här. Nej, skörda ska ni hastigt och i förtid. Du, djävulsmärkta monstrum, bökar galt. Ett missfoster allt sedan födseln. Föraktat av naturens son av satan. Din skamfläck krupen ut ur mordins buk. Ett äckligt flöde ut ur fadins ländi. Är hans